Hallo i lagården, kjære folk der ute, og velkommen hit til Blæfnifle Nytt. Denne året... Hallo i lagården, kjære befolkning. Dette er Leffe Hjelpberg, og... Nei, fan er det jeg bruker på? Og først ut her på julstyrket i Blæfnifle, det er faktisk hos Hakan nere på Ica. Han har haft fullständig kalabalik senaste tiden. Det var så här att det var en utförsäljning av stålgranar. Nej, fan, det är stålgranar. Bryt! Hallå i lagården, kära folk där ute. Och välkommen hit till Blæfnifle Nytt. Det är 1 december. Jag heter Leife. Åh, det kommer ta sån tid. Fan, så det ja, skit i det. Här kommer en bild på Ronja Mal tillsammans med sin mal. Fucking hell. Bryt. Helvete alltså. Ja, här kära fans, så har micken gått och dött och jag har absolut ingen jävla aning om att den är död. Så att ja, jag filmar och sånt och håller på och ja, gör en liten feltagning. Och ja, här kommer jag på att micken är död. Jo, det är ju jävligt retfullt. Så att ja, ni ser min besvikelse i ögonen. Fan också, sent att... Åh nej! Jag hände till slut. Fucking hell. Men ja, det blev ju såklart kalabalik i vanlig ordning. Pyramid Anton. Nej, han heter inte Pyramidbrojt igen. Hallå i lagom. Och välkommen till Blæfnifle Nytt. Mitt namn är Leffe Hjelpberg och jag har varit och sketet. Och därför kommer jag lite sent till denna inspelningen. Det är 20 december. Det är onsdag idag. Och ja, vidare... Det är en rolig fakta. Jag har fullständigt glömt vad jag har skrivit i manus. Så därför blev det så här. Bryt. Hallå i lagom och välkommen till Blæfnifle Nytt. Det är den 22... Hallå i lagom, kära alla. Det var kortslutning här. Det enda som är kvar nu till jul. Vad fan står det här? Det är endast kvar till jul. Det är endast kvar. Det är skitsamma dina jävla fobiken igen. Torsdag som jag inte kan skriva. Och nu är det... vad fan är detta nu? Och nu är det som... Och här fattar jag inte ens vad fan jag har skrivit själv. Så, ja, det är roligt. Nej, det gick ju inte alls. Hallå i lagom och välkommen hit till Blæfnifle Nytt. Mitt namn är Leffe Hjelpberg. Detta är den 23 december. Det är lördag idag. Och vi drar igång med att säga så här att det är... Skit.